みんなと、みんなと、みんなと、みんなと、わー、わー。That's really good. So, mina damer och herrar, det här är The Parlaboler Performance Project direkt från Reykjavik, Island. En jättestor applåd till! Kippi, Steini, Sintrini, thank you so much. Nu har den stora festen Kulturhusnatten startat med det nordiska temat så in i Norden. Med när de spelar på